Hjärtligt välkomna hit. Vi är superglada att det är så många som har trotsat vädret och är lika intresserade som vi av svenskarnas internetvanor. Idag släpper vi rapporten SOI 2016. Jag heter Jannike Tillå och jag har den fina förmånen att få vara ansvarig för vad vi på stiftelsen kallar främjandeverksamheten. Många av er vet säkert att vi hanterar toppdomänerna .se och .nu och att överskottet från de pengarna som vi får in går till internetfrämjande projekt. Och ett av de projekten och satsningarna är den här rapporten. Och vi jobbar mycket med olika former av statistik. Men för att slippa dra hela historien så tänkte jag visa en film som berättar lite mer om oss. Det här är Internetstiftelsen i Sverige, IIS. Vi är en oberoende, allmännyttig organisation som jobbar för att förbättra internet i Sverige och världen. Så här går det till. Alla adresser som slutar på .se eller .nu hanteras av oss. Pengarna vi får in från alla er som registrerar domäner bidrar till våra många internetförbättrande projekt. Du kanske någon gång har mätt din uppkopplingshastighet med Bredbandskollen. Det är en av våra tjänster som är gratis att använda tack vare överskottet från domänerna. Med Sitecallen kan du testa prestandan för din webbplats. Genom webbstjärnan får tusentals lärare och elever lära sig att använda internet för att publicera skolarbetet. Vi har gett ut över 30 internetguider om viktiga ämnen och de är helt gratis att läsa på webben. Varje år publicerar vi Svenskarna och internet, Sveriges viktigaste undersökning om internetanvändning. Genom Internetfonden stödjer vi varje år ett stort antal externa internetförbättrande projekt med flera miljoner kronor. Varje höst är det dags för Internetdagarna, Sveriges viktigaste mötesplats för alla som jobbar med internet. Genom identitetsfederationer blir det lättare att logga in utan att komma ihåg en massa lösenord. Vi på IIS är federationsoperatör för skolfederation som vänder sig till Sveriges skolor och Sambi för hela den svenska vård- och omsorgssektorn. Internetmuseum redovisar internets historia ur det svenska perspektivet. Här kan den intresserade besökaren följa utvecklingen från forna tiders kostigar till dagens digitala flerfiliga motorväg. Du som väljer en .se eller .nu-domän får alltså inte bara en fantastisk adress på nätet utan hjälper också till att förbättra internet i Sverige. Så, det var lite om oss. Nu så sätter vi igång det som alla kom hit för, det vill säga presentationen. Vi börjar med Pamela Davidsson som är statistikansvarig på Internetstiftelsen. Och sen kommer Måns kliva på som är vår digitala strateg. Så välkomna upp på scen. Jag ska också säga att i slutet kommer det finnas tillfälle att ställa frågor. Så vi hoppas att ni skriver anteckningar och har många bra frågor så vi kan diskutera vidare efter presentationerna. Tack, tack. Tack så mycket. Ja, Pamela Davidsson heter jag och jobbar som statistikansvarig på stiftelsen, heter det inte, Internetstiftelsen i Sverige. Och jag har hand om den här undersökningen då, Svenskarna och internet. Och sen lite annan statistik som vi gör, till exempel surfhastigheter baserat på Bredbandskollens mätningar. Men idag är vi ju här för att prata om Svenskarna och internet. Det är då en undersökning som har gjorts sedan år 2000. Det görs i samarbete med några andra inom World Internet Project, så det görs inom ett 50-tal länder, liknande undersökning. Undersökningsperioden var mellan februari och april i år, så det var innan Pokémon Go, så det finns ingenting om det i den. Vi frågar 2800 vuxna, och utav dem så är det ungefär 750 som är föräldrar. Då frågar vi de föräldrarna om deras 2-11-åringar och hur de använder internet. Så när jag presenterar siffror om barn så är det föräldrarna som har svarat när de är upp till 11 år. Och sen när de är mellan 11 också och 15 så frågar vi först föräldrarna om lov, men sen intervjuar vi barnen själva. Då. Och det var 350 ungdomar då mellan 12 och 15 som är med Svenskarna och internet. Och det är en panel som man kan vara med från år till år. Och sen är det några som inte vill så då fyller vi på. Men det är riksrepresentativt och det är ju då 3000 deltagare. 25% svarade via webben och 75% var telefonintervju.
Och det är på så vis som vi kommer åt de som inte använder internet också. Så vi har med dem i undersökningen också. Totalt så är det ungefär 8,2 miljoner svenskar som är över 12 år. Så när man räknar här, om ni vill göra en snabb överslagsräkning, så 1% är ungefär 80 000. Sådär. Ska man göra det exakt får man ta till mer. Hopp, den här siffran tror jag ni såg förra året också. 93% av svenskarna är det som har tillgång till internet hemma. Nu är det också 93% av svenskarna som använder internet någon gång. Och så har det ju sett ut de senaste åren. Det var 93% förra året också. Den dagliga användningen har ökat. Det är 82% av svenskarna som använder internet varje dag. Och det är ungefär dubbelt, inte, men för 10 år sedan, 2007, så var det 50%, hälften som använde internet varje dag. Men nu är det ju uppe i 80%. Och tiden varje blir då per vecka, är det uppe i 24 timmar i genomsnitt som vi använder internet. Och hemma så är det 14 timmar. Och delar vi då upp det på lite olika grupper så är det ju ungdomarna som är studenter. De använder ungefär 40 timmar i veckan. Och räknar vi, det är 168 timmar i vecka. Och räknar vi att man sover som man ska och inte valvakar och så, så blir det 112 vakna timmar om man sover 8 timmar. Och ungdomarna då, 40 timmar på nätet blir ungefär 36% av deras vakna tid. Vi som arbetar spenderar ungefär 26 timmar i veckan med internet. Det är inte riktigt en fjärdedel av den vakna tiden. Och pensionärerna spenderar ungefär 9 timmar. Det är i alla fall mer än en timme om dagen. Och det blir 8% av deras vakna tid. Och vad har vi då hemma i våra hem? Ja, 92% har datorer. Det är också samma siffra som förra året. Det är nästan så att vi ser att det mattas av lite här. Det är 65% som har en surfplatta hemma i år. Förra året var den siffran 59%. Och det är 81% som har en smart mobil nu. Den siffran var nog 78% förra året, har jag för mig. Och hur ser det då ut hemma hos folk överlag? Ja, de flesta, 58%, har både dator, surfplatta och smart mobil. Det var 53% förra året. Sen är det ju 8% som bara har en dator. Sen är det ju rätt vanligt att man har en dator och en smart mobil, 21%. Det är 6% som inte har någonting alls av de här utrustningarna. Och sen är det lite andra kombinationer med bara en surfplatta eller bara en mobil. Och hemma hos barnfamiljerna, där är det nu 2 surfplattor i genomsnitt. Jag tror det var 3 datorer i genomsnitt hemma hos dem också. Det har hänt mycket är ju fortfarande inom det mobila. De som daglig, det är 78% som använder av befolkningen som använder internet i mobilen. Och det är 65% som gör det dagligen. Så det är en bra bit över hälften. Det är 2/3 blir det ju. Som varje dag går omkring och är uppkopplade i mobilen. Och vi kan ju se för 10 år sedan så var det ju 2% dagligen. Det fanns ju internet i mobilen precis när 3G kom. Man kunde läsa lite e-post och skicka några bilder. Och så. Men det var ju först i och med att smartphone och iPhone kom som det satte rejäl fart. Och om vi då ser fördelat på åldrarna här då, så är det ju upp till, ja, man kan nästan säga så länge som man jobbar till 65 år så är det alla som använder internet, så gott som alla. Och även bland de äldsta pensionärerna, de över 75, så är det ju hälften, 48%, det är nästan hälften i alla fall, som använder internet. Så det började bli att så gott som alla använder det, eller väldigt många. Däremot ser vi ju skillnader i det mobila. Då är det ju fram till 45 i alla fall. Så är det ju 95% ungefär som använder internet i mobilen. Sen sjunker det. Och när de nya pensionärerna, det är ungefär bara hälften som använder internet i sin mobil. Och det är en sjundedel då bland de äldsta pensionärerna.
Så det här kan man ju tänka på. För det mesta går det bra att säga att andel av befolkningen är som andel av internetanvändare, så länge som man håller sig upp till 65. Ett nytt för i år är, förutom att jag ska dricka lite vatten, jag blir törstig, jag blir torr. Nytt för i år är att vi har frågat vilken sorts mobil de har. Om de har en iPhone eller Android. Och sett lite på hur den användningen ser ut. Och då är det flest av svenskarna så är det 41% som har en iPhone. Och det är 37% som har en Android. Så i Sverige är iPhone större än Android. Sen är det 3% som har någonting annat. Det är 2% som inte har någon mobil. Och sen är det 16% som har en mobil och inte, men den är inte smart då. Och sen är det faktiskt, finns det de som inte riktigt vet vad de har heller. Det är 1% här då. Så det är inte alla som är helt innördade med det här. Och det vi ser i år är faktiskt att redan vid 8 års ålder så har hälften av barnen en egen smart mobil. Det sägs vara rätt så hög siffra internationellt sett, alltså att det är tidigt vi får den egna i Sverige. För här är det då åldrarna på stapeln ner till då. Och när vi kommer till de här 12-åringarna då, högstadiebarnen, så har ju alla en smart mobil. Nu tittar vi lite bara på internetanvändningen i största allmänhet. Och vad är det då vi hittar på? Det här är som andel av internetanvändarna. Jättevanligt att man söker fakta. Kolla YouTube, läser tidningen, spelar spel och fildelar. Och sen har vi gjort också i år, det var väldigt jobbig undersökning för de som var med. För ett 20-tal aktiviteter så frågade vi alla, hur ofta gör du via dator? Och hade de en smart mobil så frågade vi hur ofta de gör det via smarta mobilen. Och använde de en surfplatta så frågade vi hur ofta de gjorde det via surfplatta. Och då har det här aktiviteter som svenskarna mest gör via dator. Till exempel e-post. Vi gör det i mobilen, men det är mest flesta som använder det via datorn. Vi betalar räkningarna den största delen via dator. Vi tittar även på YouTube den största delen via dator, men det är många som gör det via mobilen också. Och sen var det också massa aktiviteter som det är fler som gör via mobilen än vad som gör via datorn. Kolla information om tidtabell. Det måste ju varit all time high igår. Alltså. Så, ja. Och nyheterna är det också lite fler som kollar i mobilen. Lyssna på musik är också mycket vanligare att göra i mobilen. Facebookandet är också mycket vanligare i mobilen. Och så. Chattar. Och även faktiskt e-bokläsandet är vanligare i mobilen. Ingen av alla aktiviteter var vanligast i surfplattan. Men tänk på det. Det var ju ungefär hälften av aktiviteterna som var vanligast i dator och hälften vanligast i mobilen. Så man får inte glömma bort att saker och ting man tillverkar ska kunna funka i mobilen också. Sociala medier, det släppte vi ju redan för en månad sedan ungefär i mitten av oktober. Så jag tänker inte prata så mycket om det. Men så här är ju sammanfattningen i alla fall. 71% använder Facebook, det är ju det största sociala mediet. Ökar i alla åldrar, utom bland 12-15-åringarna. Sen kommer ju tvåan där är ju Instagram. 44% som använder nu. Sen är det LinkedIn, Snapchat som är ungefär lika stort. Men där, LinkedIn är ju lite vanligare bland, ska vi säga, medelålders. Medan Snapchat är ju nästan bara ungdomar. Det är 92% av tjejerna på gymnasiet Snapchattar varje dag. Och sen finns det knappt någon Snapchattar alls i min ålder. Twittrandet. Jag vet inte om ni twittrar här. Men det har gått ner, alltså de som twittrar. Det är 18% i år jämfört med att det var 22% förra året. Kik frågade om det är 10% som använder. Reddit också, det är 8%. Och här också jättesnett. För det är mest unga män då som är på Reddit. Hälften av de unga männen använder Reddit.
Förra året så stod jag med den här grafen då, som visar i handen. Där frågar vi hur ofta de köper varor och tjänster via internet. Och det har typ legat på ungefär 80-85% i jättemånga år. Och förra året var det 79, och vi liksom, varför då? Och vi tittade på åldrar, och hur vi än tittade så hade andelen gått ner som e-handlare. Så då tänkte vi inför i år att vi frågar på ett annat sätt. Och då ställde vi tre frågor istället. Så först frågade vi så på samma vis som man gör i e-handelsbarometern. Där definierar man e-handeln som att man köper varor som levereras hem eller så. Man köper varor på nätet och de levereras. Och 85% av svenskarna köper varor på internet som levereras med posten. Och 38% gör det varje månad. Sen frågade vi också hur många som köper varor och tjänster som levereras över internet. Och det är 73%, alltså 3/4, som gör det någon gång. Och en tredjedel, 32%, som gör det varje månad. Det kan ju vara till exempel, ja, jag i alla fall, jag släktforskar, så jag betalar liksom för att se gamla kyrkböcker och arkiv digital och sånt där. Det är ett exempel. 62% beställer varor som de själva hämtar upp sen i en butik. Och det är en femtedel som gör det varje månad. Och sammantaget då, allt det här sammantaget gör att vi får att det är 90% av svenskarna som någon gång köper någonting på internet då, som antingen levereras via internet eller som de får med posten. Och hälften gör det då varje månad. Och tittar vi på, kan man kalla oss för medelålders, mellan 18 och 45 då, så är det ju nästan alla, tycker jag, när jag är uppe i 97%. Nästan alla e-handlar, och 2/3 gör det faktiskt varje månad. Och också här, det är hälften av de här mellan 18 och 45 som går till posten varje månad och hämtar ut något som var beställt. Så. Något annat vi gör mycket, och som vi gör mer i år också, är ju att titta på film och video. Det här är varje vecka. Notera att det är varje vecka. Bland de yngsta så är det ju nästan alla, 98%, som lyssnar på musik varje vecka. Och 93% som tittar på film och video. Utslaget på alla så är det 78% som varje vecka lyssnar på musik. Och 2/3, 66%, som tittar på video varje vecka. Och sen frågar vi, har vi gjort ungefär vartannat år, brukar vi fråga hur viktiga svenskarna tycker olika källor är som källa för information i största allmänhet. Och i år är då för första gången internet den viktigaste källan. Då frågar vi liksom, gradera från 1 till 5. Hur viktigt tycker du att följande källa är för information? Då är det internet, tv, radio, dagstidningar. Och då får internet ett snitt nu på 3,7 här borta. Så för första gången så är det mycket viktigare som informationskälla än vad tv är. Som egentligen brukar vara vanligast. Och mycket viktigare än dagstidningar och radio. Så, det var vad jag tänkte säga. Det finns mycket, mycket, mycket mer statistik. Och vi har en sajt, www.soi2016.se, där ni kan hitta mycket mer. Och det måste jag passa på att slå ett slag för att jag har lagt dit ett Excel-ark också med alla frågor och uppdelat på massa sätt som ni kan gräva i. Nu tänkte jag lämna över till Måns och göra lite spaningar om den statistiken jag pratat om. Hej allihopa. Jag gjorde en dum sak när jag... Vänta lite, Pio. Låt mig ta den där bordet. Jag ställde datorn här nere så jag skulle kunna se den när jag pratade. Så kom jag på sen att jag måste ju stå vid datorn ibland och det här ser lite fånigt ut. Så jag tror jag tar och flyttar upp datorn igen och ber till datagudarna att jag inte lyckas bryta någon förbindelse. Där, nu kan vi andas ut allihop. Ja, hej allihopa. Jag heter Måns Jonasson och jag är digital strateg på Internetstiftelsen i Sverige. Jättekul att få prata det som jag brinner allra mest för, internet, inför så här många.
Jag tänkte försöka borra ner lite bakom några av Pamelas siffror här och prata lite mera trender och vad jag tror håller på att hända med det vi ser i undersökningen. Men jag gillar också att vara lite sådär interaktiv. Så att till att börja med så skulle jag vilja be alla att ta fram sina mobiler och gå in på menti.com och slå in den där koden där uppe. För då vill jag att ni svarar på om ni använder datingtjänsten Tinder, datingappen. I år har vi nämligen för första gången frågat svenskarna om de använder Tinder. Och då kan vi i slutet av min framförande här kan vi jämföra det här rummet med svenskarna och se om ni är överrepresenterade eller underrepresenterade på Tinder. Och det är nu jag måste göra den här fantastiska växlingen och gå till. 15% här i rummet verkar använda Tinder. 17%, ja. 80% säger att de inte använder Tinder. Spännande, då får vi se snart vad som händer, hur ni står er jämfört med befolkningen i stort. Hur använder vi internet? Ni såg lite siffror från Pamela. Vi ser att genomsnittligt antal datorer och surfplattor i hushållet pratade Pamela om. Så här ser det ut lite om vi tittar på det historiskt. Under många, många år så ökade ju antalet datorer i hushållen. Vi köpte nya datorer till barnen, vi ville ha varsin dator hemma. Vi kanske behövde en dator till för att spela upp tv och sådana saker. Men det hände någonting där när surfplattan kom för ungefär 5 år sedan. Man ser att det blev ett trendbrott och antalet datorer i hemmen började minska. Visserligen långsamt, men ändå. Och under där, den gula linjen, så ser ni antalet surfplattor i hemmet som jag har ökat ganska dramatiskt. Från 0,05 där 2011 till 1,13 i år. Det är ganska spännande att tänka att de här två linjerna kommer antagligen att mötas kanske ganska snart om den gula fortsätter att öka och den blå fortsätter att minska. Frågan är ju om vi kommer att ha fler surfplattor än just datorer i hemmen i framtiden. Kanske till och med är så att den här datorn, laptopen eller den stationära, den helt enkelt snart inte är en enhet man har i hemmet. Vi får se. 56% av 12-15-åringarna har en egen surfplatta. Och då pratar vi om surfplattor som de betraktar som sin egen, alltså inte en som de lånar hemma eller som egentligen är mammas surfplatta eller pappas surfplatta, utan en som de tycker att det här är min surfplatta. Alltså över hälften av högstadieungdomarna har en egen surfplatta. Och om vi tittar på det vad gäller all egen utrustning så ser vi här uppdelat på egen smartphone, egen dator och egen surfplatta i olika åldrar. Ni ser att, som vi sa tidigare, 98% av 12-15-åringarna har en egen smartphone. Medan det är bara 79% av dem som har en egen dator. Och sen så fortsätter det här neråt lite i åldrarna. Vi ser att teknikadoptionen går ganska snabbt i de yngre åldrarna, men att surfplattan är populärast just bland de yngsta. Och tittar vi på de över 76 så är det fortfarande egen dator. Det kanske är det här med stor skärm, sitta ner, tangentbord som fortfarande är populärast där. Det där sticker iväg lite. Den här siffran tror jag på. Det här är ju den största. De som är 12-15 år, de som har en egen surfplatta 56. Den tror jag kommer att följa med uppåt i åldrarna. Så att vi kan ju räkna med att den här gröna stapeln kommer att växa framgent. Och sen återstår att se då om den gula stapeln minskar. Det finns väl ingen som tror att folk kommer sluta ha smartphones i den snart framtid. Och apropå smartphones så tänker jag att vi ska prata lite om mobilen. Ni såg att tiden vi tillbringar på internet fortsätter att öka. Och den stora ökningen framför allt är ju den tiden vi tillbringar i mobilen. Här ser ni att vi faktiskt har ökat en timme när det gäller förbrukning av internettid i mobilen på 1 år. Så vi tillbringar en timme mer varje vecka i mobilen i år jämfört med förra året. Och om vi tittar på det utslaget på kön så ser vi ganska intressant här att kvinnor i alla åldersgrupper är mera tid i mobilen än vad män är. Skillnaden är kanske störst där bland de yngsta, 16-35 ska man kunna säga. Men i alla åldersgrupper, hela vägen upp till 76 plus, så är det faktiskt så att det är kvinnorna som är mest i mobilen. Och så tittade vi ju lite på vem som hade, eller hur många iPhones och Androider vi hade. Och det här ser vi iPhone och Android på åldersgrupp. Den här siffran tycker jag är jätteintressant. Kolla här. Bland 12-15-åringarna är det alltså nästan dubbelt så många som har en iPhone som har en Android. Bevisligen är iPhone överlägsen i de yngsta åldersgrupperna. Och det är inte förrän vi kommer upp till de som är 46 år och över där Android faktiskt tar över. Och även bland de 76 plus år är Android lite populärare. Kanske för att de är billigare. Men det är ganska jämnt i medelåldern ändå. Mellan 26 och 55 där så är det ungefär 50-50. Men den där siffran där längst bak bland de yngsta tycker jag är dramatisk. Då ska vi göra det här och försöka ta nästa fråga och fråga er i publiken här om ni har iPhone eller Android. Förhoppningsvis har ni fått nästa
fråga direkt. Gör man så där? Ja, titta. Så. Oj. Ja, okej. Okay. Det är mediamänniskor i lokalen. Spännande. Det är sällan man ser, tycker jag, folk i våran bransch som har en Android. Det är nästan så att man borde vara lite outsider och skaffa Android bara för att äta hundmaten som våra kunder äter. För att vi ser ju att tittar vi på stort så är det inte den här skillnaden. Så det här speglar ju ganska dåligt hur befolkningen ser ut. Kan vara värt att fundera på. Vad är det för skillnader då mellan de som använder iPhone och de som använder Android? Jo, men det finns faktiskt skillnader. Folk gör olika saker baserat på om de har iPhone eller Android. Och här har vi plockat ut några av de vanligaste eller de största skillnaderna. Det här är det som iPhone-användare gör mest. Vi ser att det är flera som postar eget innehåll. Det är framförallt flera iPhone-användare som lyssnar på poddar. Det är flera iPhone-användare som swishar. Det är ett väldigt stort övertag på Instagram. Kanske inte så konstigt för att Instagram fanns bara för iPhone ganska länge. Det är också väldigt många fler iPhone-användare som Snapchattar. Inte så konstigt med tanke på att ungdomarna främst har iPhone. Och det är också många fler iPhone-användare än Android-användare som betalar för musik. Och som vi vänder på steken då och tittar lite på vad gör Android-användarna istället, då hittade jag två grejer som var intressant. Framförallt är det fler Android-användare som fildelar. Och det är också så att det är en större andel Android-användare som är orolig för övervakning från stora företag. Lite ironiskt kanske med tanke på att de har ett telefon med operativsystem från Google. Men det är så det kan gå. Och när vi tittade på Pamelas siffror förut där vi såg vad vi gör i vilken enhet, då såg jag två grejer som jag tyckte var lite intressant som jag tänkte visa på. Här är vad vi gör, vilken enhet vi använder när vi betalar räkningar och när vi bokar resor. Och de här sticker ut därför att det är så stor andel som använder datorn istället för mobilen och surfplattan. Och min första tanke var att har de här branscherna misslyckats totalt med den mobila revolutionen? Kan vara så. Sen tittade jag lite på mitt eget beteende och min familjs beteende och började fundera på. Eller så är det så att man länge fanns ju internetbank bara på datorn. Man kanske har den vanan helt enkelt att sätta sig ner vid datorn och betala räkningar. Men vad kommer hända om datorerna försvinner ur hemmen? Kan vi börja lära oss att betala räkningar på surfplattan? Desto konstigare är det, tycker jag, det här med att boka resor. Varför är det så få som väljer att boka resor på mobiler och surfplattor? Har den resebranschen misslyckats totalt med att skapa attraktiva mobila tjänster? Eller är det så att man vill ha lite större transaktioner, så lite seriösare grejer som att betala räkningar, boka resa? Då vill man sitta vid datorn, kanske printa ut när man är klar att man får den här bekräftelsen att man just har betalat 40 000 kronor för en resa till Bromölla. Då vill man ju ha det på papper så man inte blir lurad sen när man åker därifrån. Men det här tycker jag är värt att tänka på om man jobbar i de branscherna. Varför ser det ut som det gör? Och när det gäller betalningar så är det kul att titta på Swish. Förra året var första året som vi frågade om Swish och då var det 35% av internetanvändarna som hade Swish. Nu är det 54%, så den ökar ju dramatiskt. Och jag skulle nog drista mig till att säga att Swish har nu blivit infrastrukturen vi i Sverige kommer att använda för att betala. Det är svårt nu att tänka sig att någon skulle komma av de internationella att ta över. Facebook försöker introducera mobila betalningar i sin Messenger-app i USA. PayPal har gjort jättestora satsningar på att få folk att börja använda PayPal för att göra mobila betalningar i USA. Men här i Sverige har vi bevisligen anammat Swish. Jag tycker Swish är jättebra. Jag använder det jätteofta för att betala en del av min nota på restaurang eller skicka en lunchpeng till en kollega. Men jag har också köpt min senaste bil med Swish. Jag har köpt flera flipperspel med Swish. Nu för tiden när man ska köpa begagnade syntar och sånt där så behöver man inte längre komma med skrynkliga 500-lappar och betala, utan man kan sköta allting lite snyggt elektroniskt. Men jag misstänker att det är så att de flesta använder Swish framförallt för mindre transaktioner. Så då kör vi en sån här publikfråga till. Har ni här inne någon gång swishat över eller mottagit en Swish på mer än 1000 kronor? För det är det jag misstänker att vi inte riktigt gör. Det blir spännande att se hur ni ser på den saken. Titta. Ja, nu ökar. Oj, det är några som erkänner att de inte har Swish alls här inne. Modigt. Ja, okej. Okay. Ni använder Swish för större belopp också. Kul. Ja, är man på loppmarknad till exempel så är ju Swish jättepraktiskt att kunna köpa de där lamporna man hittar eller vad det är för någonting. Nu ska vi prata om något som är jätteroligt, nämligen medier. Och det är extra roligt för mig eftersom jag älskar internet. Det här är hur vi använder YouTube, Spotify och Netflix varje vecka. Och här ser vi uppdelat på ålder då. Ni ser att bland 12-15-åringarna så är det i princip alla använder YouTube varje vecka.
Men om vi börjar röra oss uppåt så ser ni att YouTube-andelen sjunker. Och intressant tycker jag är att tittar vi på totalen här borta, då är det faktiskt nästan lika många som är på Spotify. Man använder Spotify varje vecka som är på YouTube. Så för allt prat om YouTube och hur dominant YouTube är, så ska vi inte glömma bort att i befolkningen är Spotify en nästan lika välanvänd tjänst. Men det är klart att tittar vi bland de yngsta här, i åldersgruppen 12-15, 16-25, YouTube har ju nästan alla ögon där. Så är det bara. Och det här är alltså varje vecka. 85% av alla 4-åringar ser på TV och video på nätet någon gång. Alltså nästan alla, vågar jag drista mig till att säga, 4-åringarna tittar på TV och video på nätet. Så det finns unga ögon där ute också. Och film- och videotittandet fortsätter att öka. Det här är en fråga vi har ställt i några år. Här ser vi att 2013 så var det 41% som tittade på film och video på internet. Och nu är det 68% i befolkningen totalt som tittar på film och video på internet. Och betalningsviljan är också ganska bra. Här ser vi att det är 44% som betalar för strömmad musik över internet. Och det är 38% som betalar för strömmad film. Netflix är ju jättestort. Då glömde jag nämna, så jag backar ett par slides här. Där var den. Se här, Netflix 27%. Det är en ökning på 40% från förra året. Så Netflix har ökat med 40% från förra året. Sådär. Hur många betalar då för musik och video om vi tittar på det på år? Ja, men kolla på det här. 2011 var det bara 15% som betalade för strömmande musik. Sen ökade det dramatiskt. Det finns ett litet tidsglapp där till 2014. Men nu ser ni att ökningen av betalningsviljan för musik verkar ha stannat av. Den ökar fortfarande, men det är 2 procentenheter från förra året. Däremot har ju ökningen från för rörlig bild ökat från 28 till 30 år, alltså 10 procentenheter på ett år. Så där verkar ju fortfarande finnas fler och fler som är villiga att ta det steget. En annan nyhet för i år i den här undersökningen är att vi har tittat lite på delningsekonomin. Och då pratar vi om tjänster som Airbnb och Uber. Och då börjar jag med att fråga publiken. Har du åkt med Uber någon gång? Nu gissar jag att det blir en sån där bizarr jättesumma igen eftersom jag har sån otroligt medveten publik här inne. Ja. Ja. Sju av tio här inne har åkt med Uber. Tre av tio har aldrig testat. Ni är inte så representativa. Så här ser det ut om vi tittar på Uber och liknande tjänster, ska jag säga. Även om det inte är någon hemlighet att Uber är väl den största. Det är alltså i hela landet så är det bara 4% som har åkt någon av de här tjänsterna under det senaste året. Inte så konstigt, Uber och liknande tjänster finns bara i storstäderna. Så att om vi tittar på Storstockholm eller på Stockholms län, då ser vi att det är något fler som gör det varje månad. Det är till exempel 5% av stockholmarna som åker Uber varje månad, men bara 2% i hela riket. Men det är ändå bara 9% av stockholmarna som har testat Uber. 15% av befolkningen har någon gång använt Airbnb eller liknande tjänster. En ganska låg andel tycker jag, men det är en tjänst som ganska nyligen har etablerats och blivit känd i Sverige. Den har funnits i USA något längre. Jag tänkte vi skulle titta lite på tiden som vi tillbringar på nätet. Det här är uppdelat på kvinnor och män. Hur många timmar i veckan genomsnitt som vi tillbringar på nätet. Från 2000 och fram till idag. Och då ser ni under den dramatiska ökningen att det var runt 3-4 timmar i veckan som vi var på nätet för 16 år sedan. Och idag är det 15 för män och 12 för kvinnor. Men ni ser också att hela tiden har män använt nätet mer än kvinnor. Hela tiden sedan år 2000 har männen legat ganska mycket över. Och nu tycker jag i alla fall jag att det ser ut som att männen drar ifrån lite. Det känns som att den blå kurvan pekar lite brantare uppåt än vad kvinnornas kurva gör. Om vi då bryter ner det här på ålder, då ser vi att bland unga män så tillbringar man 27,5 timmar per vecka på nätet. Unga kvinnor gör det 18,4 timmar per vecka. Och ni ser att männen ligger över i alla åldersgrupper här. Även om det jämnar ut något i vissa åldersgrupper. Där vi 46-55 börjar det bli dött lopp. Men alla åldersgrupper så är det män som använder nätet mer. Och så går vi tillbaka till den här byn vi hade förut där vi såg att tiden vi tillbringar i mobilen, då är det ju kvinnorna som ligger över i alla åldersgrupper. Även om ingen av de åldersgrupperna är lika dramatisk som de unga männen, så ser vi att när det gäller mobilen så är kvinnor i alla åldrar mera tid i mobilen än vad männen är. Det är ganska jämnt där bland de äldsta. Sen kommer den som förklarar lite av den här diskrepansen. Då tittade vi lite på hur mycket tid ägnar vi åt online-spel. De unga männen tillbringar 7,7 timmar i veckan på att spela online jämfört med 0,7 för kvinnorna i samma ålder.
Och sen så sjunker ju det något, medan de äldre männen tillbringar nästan ingen tid alls med online-spel, där de äldre kvinnorna istället börjar tillbringa mera tid med online-spel. Och det kanske är lite överraskande att när man kommer över 55 så där, då är det damerna som är på online-spelen, troligtvis på Wordfeud och Candy Crush och andra online-spel. Medan de äldre männen, de har knappt upptäckt spelandet alls. Jag tror ju inte att det här kommer bestå. Jag tror att den här blå kurvan kommer att fortsätta uppåt där, så att det blir flera äldre män som börjar spela när de har växt upp med Battlefield och Hearthstone och sånt där. Så tror jag inte de kommer sluta bara för att de fyller 36. Men det är klart att när man är 36-45 så är man mitt i livet, man kanske börjar få barn, man har mindre tid att spela. Men det är också där någonstans som kvinnorna drar ifrån och börjar spela mera. Tittar vi istället på dagliga online-spelare, då ser det ut så här. Här är de som spelar online dagligen på internet. Bland 12-15-åringarna är det alltså 60% av pojkarna som spelar online varje dag, jämfört med 30% av tjejerna. Och tittar vi bland 46-55-åringarna så har kvinnorna den största andelen. Då är det en tredjedel ungefär av de kvinnorna som spelar online varje dag. Sen kommer vi till det här som Pamela nämnde, nämligen att internet är för första gången i vår undersökning den allra viktigaste källan till information i allmänhet. Den är viktigare än alla andra traditionella medier. Och ni såg hur kurvan för internet hade ökat och de andra hade gått ner. Men om vi bryter ner den på ålder så blir det extra intressant. Här är den dramatiska förändringen skulle jag säga. Det finns egentligen en brytpunkt någonstans runt 50-årsåldern. Där man är under 50 år så tycker man att internet är viktigare än radio, tv och dagstidningar. Är man över 50 så tycker man fortfarande att traditionella medier är viktigast. Men titta på de här mellan 16 och 35. Internet ligger så högt över de traditionella medierna att det nästan inte är någon tävling längre. Och tittar vi bland de allra yngsta, så är det till och med så att Facebook ligger över alla traditionella medier, så att man bedömer Facebook som en viktigare källa till information i allmänhet än vad man gör tv, radio och dagstidningar. Det här, hela den här trenden tror jag är någonting som vi kommer att få diskutera väldigt mycket de närmaste åren. Det är klart att det kan vara information från tv, radio och dagstidningar som man får via internet. Det är inte nödvändigtvis så att all information på internet kommer från andra källor. Men vi ser ju med ganska önskvärd tydlighet i det amerikanska presidentvalet till exempel vad det kan innebära när alternativa källor som bara är online kan värderas lika högt på internet som källor från traditionella medier som har hela redaktioner med journalister som jobbar med informationen. Idag är det väldigt, väldigt lätt att starta en sajt, skaffa ett gratis WordPress-tema, installera en webbtidning och se nästan lika professionell ut som en multimiljon dollar-sajt som ägnar enormt mycket tid och pengar åt att presentera information. Det här är en enorm utmaning för oss tror jag. Vi kommer få jobba jättemycket med att lära ut ännu mer källkritik och hur man bedömer trovärdigheten i en källa på nätet. Men det här kommer ju naturligtvis inte att åka tillbaka. Det kommer inte vara så att de unga människorna plötsligt börjar tycka att tv, radio och dagstidningar är viktigare än internet. Internet är den viktigaste källan till information och kommer så att förbli. Och den här skillnaden tror jag bara kommer att öka. Och när vi pratar om traditionella medier så är det endast 3% av svenskarna som betalar för en digital tidningsprenumeration som endast är digital. Sen är det 51% som betalar för antingen papper eller papper och digitalt. En del pappersprenumerationer så får man ju den digitala på köpet. Men det är bara 3% som betalar för just bara en digital tidningsprenumeration. Så där går digitaliseringen ganska trögt skulle man kunna säga. Men om vi istället tittar på tv-kanalerna, då ser vi att andelen dagliga tittare på tv-kanalernas playtjänster har nästan fördubblats på bara ett år. Förra året så var det 5% som tittade på tv-kanalernas playtjänster och då är det SVT Play, TV4 Play, Viasat Play och de här tjänsterna. Nu är det 8%. Och om vi tittar på hur det ser ut över tid så ser vi att den ökar ju, fortsätter öka ganska stadigt, men lite långsammare nu. Men det är alltså 70% som någon gång har tittat på playtjänsterna under den här perioden. Och vad gör de då när de tittar på playtjänsterna? Jo, de slutar titta på det som jag kallar för tablå-tv. Så på 2 års tid så har en timme tittartid flyttat rakt från den direktsända tablå-tvn till playtjänster på nätet och strömmad tv i allmänhet. Så här ser det ut om vi tittar på det på 3 år. För 2014 så var det 12,3 timmar som vi ägnade åt tablå-tv. Nu är det 11,3, så det är en timme som har försvunnit. Medan det var 1,9 timmar på strömmad tv och nu 2,8. Så den ökningen är ganska jämn och rak där. Det är en förändring som pågår där. Men om vi bryter ner den på ålder, då kan ni aldrig gissa vad som händer sen. Jo, det kan ni säkert. Därför att tittar vi bland de som är 16-25
då har man nästan nått 50-50 där. Det är lika många timmar nästan som man tittar på Play, som man eller på strömmad TV ska jag säga, som man tittar på tablå-TV. Och sen ser ni att de äldsta, de tittar dels väldigt mycket på TV, och sen så ser vi också att de nästan knappt tittar på Play-tjänsterna alls. Men jag skulle ju, det är ingen jättevågad gissning att vi kanske nästan redan nästa år ser att Play-tjänsterna har gått om tablå-TVn bland de yngsta. Det här är ju också en förändring som inte kommer att försvinna. Så då vill jag ställa en fråga till er. Tror du att strömmad TV går om tablå-TV i befolkningen totalt när det gäller tittartid inom 5 år? Vill den byta nu då? Nej, då gör vi ihop där. Mm. Titta. Det verkar vara 9-10% här inne som jobbar på TV-kanaler som inte vill bli av med sina tittare. Och sen är det 56% som jobbar med playtjänster och 35% som kanske vill ha jobb på TV-kanaler och inte vill ta ställning. Ja, men det här speglar väl ganska väl vad jag tror också. Om det inte sker inom 5 år så kanske det sker inom lite längre sikt. Men jag tror å andra sidan att vi står precis på gränsen till den här stora förändringen, det stora skiftet. Men vi får se. Där var den. Om vi istället tittar på tablåradio, då har lyssnartiden på tablåradio minskat med 80 minuter i veckan på bara 1 år. Alltså 80 minuters lyssnartid på direktsänd radio har försvunnit på 1 år. Och här ser vi motsvarande graf som vi såg på TV. 9,2 timmar 2014 mot 7,7 timmar 2016. Men ni ser att ökningen på strömmad radio inte riktigt stämmer överens. Det finns inte 80 minuter att hämta där. Nu har vi tyvärr inte frågat i svenskarna och internet hur mycket tid som svenskarna lägger på att lyssna på poddradio. Men om man tittar på hur poddarna fortsätter att öka så misstänker i alla fall jag att det är där som de här saknade timmarna finns. Förutsatt att svenskarna inte har börjat lyssna mycket mindre på ljud. Men det tror inte jag. Det kan såklart vara e-böcker och annat också. Men eftersom poddarna fortsätter att öka och det är fler som lyssnar dagligen och fler som lyssnar varje vecka, så är det ganska rimligt att tro att en del av den tablåtiden som försvinner går till poddar. Och till sist då så kommer vi till det här som vi pratade om allra först, nämligen dating. Nu kommer ni ihåg att det var, kommer ni ihåg hur många det var? Jag kommer inte ihåg, det var ganska många här inne som hade använt Tinder. I Sverige så är det 400 000 svenskar som använder Tinder, vilket är ungefär 5%. Och bryter vi ner det på lite olika åldrar och grupper så ser vi att det är fler män än kvinnor som använder Tinder och datingtjänster. Det är långt fler ensamstående som dejtar på nätet såklart. Hemmaboende är någonting som vi har uppfunnit som handlar om folk som inte har flyttat hemifrån än. Som kanske sitter hemma i 32 år i kransen hemma hos mamma och pappa och bara längtar efter att träffa någon för att få flytta hemifrån. Så de är också ute på nätet och dejtar och försöker. Och det är totalt då i hela befolkningen så är det 8% som har dejtat på nätet och 5% som har använt Tinder. Och så ser ni lite konstigt här tyckte jag i alla fall att bland de 16-25-åringarna så är det 18% som har dejtat på nätet och 20% som har dejtat på Tinder. Hur går det här ihop? Jo, jag tänker, frågan är ju ställt på, dejtar du på nätet? Nej, säger man kanske, för man tänker webbsite match.com och vad det finns. Och sen kommer frågan Tinder och då kanske man inte riktigt har kopplat. Det är i alla fall min tolkning, för Tinder för en del är nästan mer av en community än en dejttjänst. Och sen har vi också frågat hur det gick sen, när de då hade använt dejtingtjänster. Blev det något? Ja, nej, 42% hittade ingen alls när de hade dejtat på nätet. Det var helt kört. Nästan hälften av alla fortsätter att vara själva. 39% lyckades i alla fall få en dejt, men det blev inget. Sorgligt. 16% lyckades i alla fall få till att starta en relation av något slag. Och 3% blev sambo eller gift efter att ha börjat dejta på nätet. Och det har vi räknat om till att det blir ungefär 10 000 par i Sverige. Så nätdating, första året vi har frågat om Tinder. Vi får väl se om det är en tjänst som är här för att stanna eller inte. Det var allt jag hade att säga. Tack så mycket. Ni får jättegärna ställa frågor på Twitter till Inetstats. Och så tar vi en liten frågestund om Jannike och Pamela kommer upp igen. Ja, stort tack, både Måns och Pamela. Mycket spännande statistik och allt finns ju tillgängligt på www.soi2016.se. Finns det frågor i publiken? Det hoppas vi. Finns det någon fall som räcker på hand? Där finns det. Finns ett mikrofon? Har vi någon mic? Kommer här. Räck upp handen så han ser vem det var. Jag
Min fråga är om smart-tv är medräknad i konsumtionen. Jag har mycket. Det vet jag inte. Vi frågar bara om man använder internet för att titta på tv. Vi har inte delat upp det i vilken sorts tv. Tack. Någon mer fråga? Där har vi en. Där långt i mitten där. Nej, och där också. Vi tar den då. Varför du satt närmare? Hej. Jag saknar bara en liten diskussion om så här statistisk signifikans. Alltså jag tänker skillnaden mellan män och kvinnor. Och så där. Finns det att läsa om i rapporten? Undrar jag. Det borde ju göra det i alla fall. Jag vet inte 17 om jag har fått med det. Men det är ju på riksnivå så är det signifikant representativt för män och kvinnor och för åldrarna. Men går man ner på mindre grupper så är det ju inte det. I tabellbilagan i år så finns svaren uppdelade på kön, ålder, utbildningsbakgrund, civilstånd, vilken bransch man jobbar i. Om man jobbar i storstad eller inte jobbar, om man bor i storstad eller landsbygd, och då har vi bara frågat om bor du i storstad eller landsbygd? Så, och i den finns också hur många som har svarat i varje grupp. Och så länge som man håller sig på hyfsat många tusen som har svarat, så är det inga problem. Kommer man ner inom vilka som jobbar inom vilka branscher, så är det nästan bara IT-branschen som det är tillräckligt med folk för att man verkligen ska kunna säga. Det andra är en fingervisning. Men jag tror jag borde skriva en bättre förklaring i tabellbilagan till det. Tack. Det var någon mer, va? Upprepa. Ja, frågan är ställd rörande om vi tar upp fildelningsfrågor och illegalt innehåll. Ja. I jättemånga år har vi frågat om de använder fildelningstjänster såsom BitTorrent och Pirate Bay. I år frågade vi frågan efter i formuläret var om de använder gratis streamingtjänster såsom till exempel Sveafilmer. Och det finns i rapporten finns det sådana siffror också. Och jag har glömt bort siffran nu. Jag har också glömt bort siffran, men alla de siffrorna finns i rapporten på soi2016.se. Ja, jag upprepar frågan. Frågan är om det är självuppskattad tid när man svarar hur länge man konsumerar olika tjänster. Ja, det är det. Det allra första som händer när man blir intervjuad här är att man frågar om hur mycket tid man använder för tv, radio och dagstidningar. Alltså utan internet. Och sen frågar man lite utav varje och sen frågar man använder ni internet? Och de som använder internet får ju då massvis med frågor. Och då frågar man där också, använder du internet för att titta på tv, dagstidningar och sådär? Och jag tror att det kan vara svårt med uppskattningar i tid. Men om man det har varit samma svårigheter alla 10 åren får man väl säga. Så på så vis är det samma fel tror jag hela tiden. Däremot så har vi gjort på stiftelsen tillsammans med, vi har en internetfond. Och då var det Apparat heter de som har gjort, ta fram en app som man laddar ner som registrerar vad man gör i mobilen. Alltså att man startar Facebook, inte vad man gör i Facebook men att man startar det. Och så. Och vi har kört en test med det, 400 deltagare, och jag skrev en rapport om det. Den kom i augusti, Apparat heter den rapporten. Och där såg vi till exempel att de som var med i undersökningen, de använde sina mobiler 3 timmar om dagen, 178 minuter. Och så var det olika tid för apparna. Jag tror det var 36 minuter Facebook om dagen. Var det något sånt? Ja.
Jag kommer inte ihåg dem. Men vi skulle gärna vilja göra fortsätta med den sortens studie med faktisk användning. Det som är lite tråkigt där är att den bara fungerar för Android. Så vi har inte fått till något med iPhones. Men under nästa år så kommer vi utveckla den typ av data som faktiskt är användargenererad och inte att man frågar utan man själv faktiskt mäter i en panel, teknisk panel. För att det är som du säger rätt svårt att uppskatta tiden. Men som Pamela säger, vi kan ändå se skillnaderna mellan år och år. Ja, jag ska upprepa frågan. De 7% som inte använder internet, vilka är de och sker någon förändring i den gruppen? De finns nästan uteslutande. Det är ju hälften av de över 75 år som inte använder internet. Och det var, har jag glömt bort hur många, mellan 65 och 75. Men de blir ju färre och färre, men de finns ju framförallt i de äldsta grupperna. De som är strax innan de går pension, där är det väl 4% som inte använder internet. Så vi ser ju att det är mer och mer som använder. Ska man prata om de som inte använder internet, eller lite står vid sidan om, så är det nästan att man får se det till vilka som har smartphone och inte. Att det är där. Det är 18% som inte använder smartphone. Men det finns ett avsnitt om de som står vid sidan av också. Vi kan säga också att vi har räknat ut att siffran motsvarar 630 000 svenskar som står utanför internet. Och mer än hälften av dem är då bland de äldsta. Mm. Jag har fått en fråga här via Twitter. Ställer ni även frågor kring användning av appar versus responsiva webbar? Och det gör vi inte, va? Nej, inte på det viset. Däremot frågar vi ju då de här frågorna. Om man till exempel tar del av offentlig information via dator, mobil och surfplatta. Det tangerar i alla fall, va? Nej, men vi gör inte den typen av distinktion på användning av internet, utan vi ser användning av internet som användning av kanalen internet, oavsett om man använder appar eller mobilwebb egentligen. Det är mer av en mediefråga egentligen, om man vill veta vilka som använder vad. Men för oss är ju användning av internet användning av internet. Någon mer fråga? Där har vi det bak. Jag upprepar frågan. Frågan är om vi tittar på hushållsinkomst i undersökningen och bryter ner på det. Det gör vi. Ja, det gör vi. Tidigare år har vi ställt en fråga om inkomst som var hur mycket hushållsinkomst var. I år ställde vi istället en fråga där vi hade olika intervall. Däremot, så det finns i Excel-bilagan. Vi har inte skrivit något om det i själva rapporten. Men där finns att studera. Jag har en fråga. Ja. Jag tycker det var så spännande med den här ökningen av användningen av Netflix. Alltså det var ju en enorm ökning. Vet vi vilka det är som är de heavy users? Ja, det vet vi. Nu tittade vi inte på ålderskategorier, men vi ser att den största ökningen finns i de som är, ska vi säga, småbarnsförälders ålder. Man kan ju tänka sig att det är i den åldern man inte har tid att sitta framför tablå-tv och vänta på att fångarna på fortet ska börja. Hur gammal är jag när jag tar jättegamla tv? Så mycket bättre. Man har inte tid att sitta på och vänta på det. Så att ökningen på strömmad tv finns framför allt i den åldersgruppen, 36-45 och däromkring. Den dagliga ökningen alltså. Mm. Ja, och ni som inte kan få nog av den här fantastiska statistiken, så har vi faktiskt en hel session på vår konferens Internetdagarna 1-22 november på Stockholm Waterfront. Då finns det möjlighet, vi har faktiskt till och med en rabattkod om ni inte har hunnit boka. Vi hoppas att ni alla har, men om ni inte har det så kan ni få 20% rabatt på det redan fantastiska priset 1000 kronor per dag. Det är en konferens som vi gör för 19 året faktiskt. Så det är väldigt kul och den är fullspäckad med fantastiska talare. Så att, vill ni lyssna på Emanuel Karlsten som modererar det spåret som heter Svenskan och internet. Han kommer även ha en panel med bland annat Jocke Jardenberg, Anna Zettman, för detta vd för Aftonbladet. Så passa på att ta knip en av de sista biljetterna, för det är inte så många kvar. Och tusen tack för att ni var här. Superkul att ni kom. Men vi måste säga var man kan hitta rapporten. Vi måste väl berätta var ni kan hitta rapporten nu. På soi2016.se och läsa online. Sen finns den som pdf-fil. Och den funkar jättebra i mobilen, responsivt och snyggt. Och där kan man klicka till och från graferna som man vill se.
Mm.